God morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag, den 1 juni faktiskt. Så nu är det officiellt sommar här. Men det märker man inte på vädret. Och jag har precis vaknat. Klockan är 11:30. Så nu ska jag bara få hänga med idag helt enkelt. Jag vet inte riktigt vad som händer. Utan det får ödet avgöra. Vi får se helt enkelt. Men nu är jag bara på mig en bandå ifrån Chiquelle. Och ett par mjukisar ifrån Mad Lady. Och fallet är så här i den här vloggen. Den här vloggen är i samarbete med Stronger. Så jag kommer att visa upp lite träningsplagg nu. Här har vi första. Det är en topp. En sporttopp och ett par brallor. Och jag tycker de sitter jättebra. De är jättefina. Det här är liksom safari-inspirerat. Jag har storlek S och jag är 1,61. Ja, den är jättesnygg i alla fall. I really like. Här har vi set nummer 2. Och ni ser att toppen är längre än den jag hade på mig. Och S passar Lyra också. Och hur lång är du? 1,52 typ. Ja, så att... Ja, den passar båda oss. För om ni ser här är ett annat sätt med leopard, så ser ni att min topp är mycket kortare än vad vi den så här. Stor här. Mm. Men den är inte så jävla stor. Nej. Fast den är lite stor. Alltså hon skulle göra XS, men det här är ju som storlekar till mig. Det är därför den är lite stor. Men ja, här är nästa då. Och det är leopard. Och du har safari. Här är det sista. Och det här är också en sån här långtopp som vi den precis visade. Och det här är också så här... Från safari-kollektionen. Och ni ser att det är lite så här mönster. Och det är samma här på byxorna. Här ser det mönster. Men ja, så här ser den ut i alla fall. Och jag tycker alla set är jättefina. Så min kod Mirabelle20 ger er 20% rabatt på ett köp ifrån Stronger. Så jag länkar till deras hemsida och alla set när jag har visat i beskrivningen. Så kan ni gå ner där och kika. Men nu fortsätter vi med vloggen. Jag bytte till en Chicago-tröja, så här stor t-shirt. Men jag har gjort en macka med O'boy. Så det ska jag käka nu. Och ska jag kolla Exxon Beach. Jag vet inte, det känns som att jättemånga ska kolla. Men jag fortsätter kolla, för den är bra. Så enjoy. Okej, så dagens planer vad jag vet. Alltså det här är lite så halvt. Men det är att jag ska göra naglar hos Alfreds syster idag. Ida heter hon. För att det är hon som gör mina naglar. Och på min vänstra hand är alla kvar och det har gått 4 veckor. Men den här. De här två försvann när jag slog i mål i fotbollen. Och den här är från en incident i fotbollen som inte ens jag tänker prata om. För att, nej, vi skiter i det. Men ja, ni ser ju att min nagel är ju av. Så... Ja, jag vet inte om jag kommer kunna göra naglar på den här. För att det kommer göra skitont och den är av liksom. För att Ida, hon liksom klämmer in mig när hon kan. För att vi börjar ändå nära varandra och jag behöver liksom inte boka hos henne. Och hon sa att i helgen så kommer det ske. Men det är ju en dag imorgon också. Då är det söndag liksom. Så att vi får se hur det blir i alla fall. Och sen behöver jag också redigera en video som jag gjorde igår med Amanda och Lydia. När vi åker till så här second hand butik och köper lite outfits. Så det ska jag också fixa. Men nu ska jag ligga i min säng och chilla. Åh, oh, så lång tjej. Nu är klockan 1 och jag hade då tänkt att redigera den här videon som jag snackade om. Med den här second hand grejen. Och den videon är nog ute när ni ser det här. Så har ni inte sett den så check it out, för att den är bra. Eller ja, jag vet inte om videon är bra. Men när vi spelar in det och outfitsen som jag hittade... Alltså jag kan inte prata. Outfitsen som vi hittade var jättefina. Så den kommer nog bli bra, hoppas jag. Jag ska göra mitt bästa. Nu har jag redigerat klart och klockan är 23. Så det var en bra och lång redigering. Jag är jättenöjd i alla fall. Och jag hoppas att ni gillade den videon, för att jag älskar att göra den. Alltså verkligen. Jag och Ida bestämde att vi ska göra mina naglar imorgon istället. För då har vi båda mer tid liksom. För att nu ska jag träffa Jennifer. Och vi ska bara vara med varandra. Ikväll är det Champions League och... Fan vad tråkigt. Jag hatar resultaten, eller så här finalen. Det är som en vanlig Premier League match och jag tycker det suger. Om jag ska heja på någon så får jag heja på Liverpool i så fall. För att, ja, så är det. Men, vad ska jag göra? Det finns liksom ingenting. Men nu ska jag sminka mig. Jag har inte sminkat mig ordentligt på skit länge, så här med foundation och allting. Så det ska jag göra nu. Och vet ni vad jag har bestämt? Jag är ju en basic bitch. Jag har ju alla de här scrunchiesarna och leopardkläder, bootcut, men nej. Jag ska fan sluta med det. Så jag har fan bestämt mig att jag ska börja köpa lite mer coola kläder. Och börja klä mig lite annorlunda. För att jag känner att alltså, jag orkar inte vara en jävla basic bitch. Fan vad tråkigt. Om inte jag trivs med den andra stilen så
får jag väl typ byta tillbaka helt enkelt. Eller alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag vill inte ha sån här stil som Amanda har, för det skulle jag aldrig passa. Alltså, kommer ni ihåg videon jag gjorde med henne eller när jag testade hennes stil? Det här passade dig så bra. Åh, visst passade det här henne? Nej. Driver du? Nej. Jag ser ut som en tönt i allting, men jag menar typ lite det här 90-talet, mom jeans och massa stora t-shirts och sånt där, tänkte jag, för det är coolt och det tror jag ändå skulle kunna klä mig. För jag skulle inte passa i Amandas coola stil. Alltså I wish, men nej, det går inte. Så nu är det dags att sminka mig. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever see. Done. Okej, okay, så jag har typ inga smycken nu, men det kommer jag fixa sen. Men det här är min outfit då. Det är en Chicago-tröja och ett par Levi's jeans. Och det här köpte jag då på second hand. Sedan har jag ett hårspänne i Furon Chiquelle. Och det är typ det jag har. Jo, ett skärp har jag också. Det är från H&M tror jag. Men sen har jag inte så mycket mer. Men jag tänkte ta på lite smycken och sånt. Jag la precis ut min second hand-video. Och det här har jag satt på som smycken. Jag har tagit på mig en ring. En liten blomkrans. Fackcancerhalsband. Nej, armband. Och ett halsband så här. Så har jag då den. Men annars är det ingenting mer. Det är bara det här. Och jag står på mig någon jacka. Och sen ska jag dra till Amanda. För att då kommer Jennifer också komma dit och Lydia, hon är redan där. Och vet ni vad vi ska göra? Färga Amandas hår. Så nu är det så Amanda jätte mörkbrunt hår. Hon har nästan svart hår. Och nu har hon fått ett litet såhär flipp att hon vill få det lite ljusare. Så en liten spontanitetfärgning kommer vi att göra nu. Så att hon kommer få lite ljusare hår. Vi får se hur det går. Och sen ikväll ska vi åka till Julian, en i vårt gäng. Och så ska vi kolla på Champions League. Och även en UFC-match. Och jag bytte också skal. Och jag tog på Therese Ingen skal. Står det love yourself. För det måste ni göra för att ni är fucking bäst, okej? Okay? Så det är den här färgen som de har köpt som de ska färga med. Och här är färgerna som man såhär... Det kommer bli orange! Det här är hennes färg. Så vi får hoppas att det blir bra. Let's go! Okej, okay, nu ska vi köra här. Och Amanda kommer vara den här emojin under processen så att ni vet. Men hur känns det? Jag bryr mig inte. Jag vill inte bry mig. Vad som Amanda, bryr inte. Nej, kör bara. Blir fult och blir fult. Ja, exakt. Gud som vill att det ska vara fult. Okej, nu är hårfärgen inne då. Så vi ska vänta typ så här. Hur länge ska vi vänta? Ett tag. En timme typ. Ja, en timme. Och Jennifer vill äta sushi. Och jag vill äta macaroni och cheese. Så klockan är 5. Så vi kanske ska typ så här röra oss någonstans. Och så får vi se, aj fina. Vart Amanda och Lydia... vill äta, eller om de vill ha någonting så här, så kan vi bara köpa mer. Här ska Jennifer äta. Nej, var det stängt? Vi gick istället in på Coop för att hon ska leka nyttig och köpa en sallad. Men hon sa för typ 2 minuter sedan att hon vill ha Big Mac Company. Nej, men på riktigt, jag ska köpa munkar också. Så nyttiga är vi, men ja. Hon köper sallad och jag köper munkar och macaroni and cheese ska jag köpa. Show me your shuffle skills. Rumpa. Hennes sallad var också bort. Alltså sen är plockad. Men jag tog jättemycket saker så jag kan ha ikväll också. För om inte jag sa det ska vi kolla Champions League och så. Jo, det sa jag. Så. Mums. Nu är vi tillbaka och de hade inte macaroni och cheese. Så jag köpte pasta alfredo. Det gjorde jag för också. Köpte jag olika lite munkar här. 4 stycken typ. Och en PK. Så nu ska vi käka. Amanda fortfarande är kvar så här i sitt hår. Så får vi se hur resultatet blir. Det blir kul. Satisfying. Här har vi resultatet då. Det här är jättegott. Alltså I recommend Findus pasta alfredo. Så jävla god. 10 av 10 verkligen. Så nu ska vi bara sitta här och käka. Amanda håller på att tvätta upp sitt hår. Så får vi se hur det blir. Men alltså skaffa inte 40 som kompisar som jag har. För att alltså... då kommer ni sluta och sitta. Då slutar det med att man ska såhär äta matbordet. Ser ni min botten? Ja, den blev fan bra. Den är ljus, men jag ska gå och köpa en blekning. Ja, för man ser att i botten så är det som mest. Och sen så är det lika mycket typ i topparna. Ingen skillnad i topparna. Men det är en lång process och hon är så jävla mörkhårig ändå. Så att alltså det är så här, man kan tyvärr säga det bästa på första försöket liksom. Men det kommer bli bra någon gång. Men jag tycker det ser lite orange ut. Mm.
Men det tycker inte jag, what the fuck. Det blev typ lite rödtonat. I mörker var det rödtonat, i lite ljus var det lite så orange ton, om jag ska vara ärlig. Jag tycker men, det blev bra. Här har vi din outfit för idag då, visa. Bärska, Sara, Nelly. Alla kommer undra var skorna är ifrån och jag länkar dem i beskrivningen så kan ni få dem, eller köpa dem. Och det här är Amandas snygga outfit, kolla hit då. Nej, köp inte skorna, jag tänker bara lämna med dem. Men sluta. Okej, min tröja är från Hugo Boss, Beyond Retro. Så köpte jag den här jackan, den är jättegammal, från Lager 57. Jeansen är från Dr. Denim och mina skor är Air Force One vita. Ja. Nu är vi på väg. Okej, där är Jennifer. Och nu ska vi åka till en pizzeria som heter Amigos och hämta pizza, en oxfilépizza, black and white. Fint väder va? 1 juni. Och där var det super roliga. Min kamera dog. Alltså jag är så jävla arg att jag blir så oförberedd när jag liksom ska vlogga och sånt. Men jag lovar er att jag kommer göra bättre vloggar. Speciellt den här veckan som kommer så kommer jag göra massa vloggar. För att jag är klar i skolan nu. I'm done with this shit. Så jag kommer kunna lägga jättemycket krut och tid på YouTube, vilket är skitkul. Så om ni gillar mina vloggar så får ni jättegärna trycka tummen upp, så vet jag det. Så kommer jag att lägga mer ännu mer tid och planering. För att jag är inte så bra på att planera. Men glöm inte min kod ifall ni vill ha något träningssätt. Eller något träningsplagg. Eller någonting från Stronger. Jag länkar hemsidan i beskrivningen. Så hörs vi och ses vi. Puss och kram.